Ja, 12.30. Ge exempel på en funktionsregel f och förklara med hjälp av din regel vad f3 betyder. Till exempel bara, f av x är lika med 150 x plus 200 till exempel. Nej, 2000. 200 ska det vara. Så. Vad säger den till mig? Den säger till mig att jag kan hyra ut en typ maskin som skulle kosta direkt när de kommer att låna 200 kronor och sen 150 kronor varje timme. Eller ganska dyr maskin, jag vet inte vad det är. Men det är den som betyder. Så om jag har f av 3, det betyder att någon betalar mig 450 och 450 och 200. Och någon måste betala mig 650 kronor om de vill låna den maskinen i 3 timmar. Det var den regel som de vill. Det här är bara ett exempel. Det finns massor av exempel. Till exempel f av x är lika med 0,1 gånger x upphöjt till 5 till exempel. Så ni kan väl se den. Men det är lite kanske överkurs. Och ni kan förklara vad det än betyder. Men jag går inte vidare med den. Jag ska väl bara välja just nu i den här bemärkelsen att vi håller oss i linjära. I kapitel 2 så håller oss inte icke-linjära. Så. Jag tror i Isaber här är så här att man kan betala 50 kronor per timme på deras cykel. Plus, jag vet inte om de har 300 eller sånt. Kanske. Så de betalar. Så hyr du ut det i 3 timmar så måste du betala 450. Alltihop. Eller summan är 450. Se till att den här är inte lika. Det är en annan exempel. Och det här är en annan exempel. Ett annat exempel.